Hej och välkomna. Du har säkert tänkt på det någon gång. Hur kommer det sig att två personer som verkar börja på exakt samma ställe i livet kan hamna på helt olika platser? Idag ska vi dyka ner i precis det där. Vi ska titta på de här, osynliga krafterna som formar våra liv och vi ska använda två superintressanta begrepp för det. Intersektionalitet och livsloppsperspektivet. Ja, exakt den frågan. Varför blir det så olika? För det handlar ju inte bara om tur eller personliga val, eller hur? Det finns liksom sociala spelregler, hela strukturer som vi inte alltid ser men som ändå styr oss. Och det är de vi ska försöka förstå lite bättre idag. Hela vägen från födseln till döden. Okej, men för att kunna greppa det här så måste vi börja med en riktigt viktig grundsten. Och det är ett begrepp som du kanske har hört talas om, intersektionalitet. Själva ordet kommer ju från engelskans intersection, alltså en vägkorsning. Och det är faktiskt en klockren metafor. För istället för att tänka på saker som, säg, kön, klass och etnicitet som separata vägar som löper parallellt med varandra, så tänk dig istället en riktigt stökig korsning där alla de här vägarna möts. Det är precis där, i den där korsningen, som våra unika erfarenheter skapas. Det är där allt händer. Alltså, poängen är ju att vi inte bara kan prata om kvinnor som en enda homogen grupp. Det funkar inte. För erfarenheterna hos, säg, en medelålders vit akademikerkvinna är ju ljusår från erfarenheterna hos en ung svart kvinna från arbetarklassen som kanske också har en funktionsnedsättning. Att klumpa ihop dem döljer ju allt det som faktiskt spelar roll. Så där ja, då har vi liksom kartan över vår identitet, alla de här korsningarna. Men nu ska vi lägga till en till dimension. Och det är tiden. För livet är ju inte statiskt, det är en resa. Och det är precis här som livsloppsperspektivet kommer in i bilden. Och grundtanken här är egentligen ganska enkel, men den är samtidigt otroligt viktig. Vi har alla ett livslopp. Det sträcker sig från den dagen vi föds till den dagen vi dör. Men, och det här är det stora männet, hur den där resan faktiskt ser ut, det är helt unikt. Det finns ingen one size fits all, ingen standardmall för ett liv. Och här måste vi bara hålla isär två begrepp. Det är jätteviktigt. Man kan tänka på livet lite som ett spel. Det psykologiska perspektivet, det man kallar lifespan, det zoomar in på själva spelaren. Alltså hur du som individ utvecklas. Din personlighet, hur du hanterar saker. Men det sociologiska perspektivet, life course, det är det vi pratar om nu. Det zoomar ut och tittar på hela spelplanen. Reglerna, normerna, strukturerna som påverkar alla spelare. Och idag är det spelplanen vi fokuserar på. Om man backar bandet lite så var den här spelplanen eller livskartan ganska förutsägbar. Nästan som en tågräls, eller hur? Man hade sin barndom och skola, sen kom arbetslivet och sen till slut pensionen. En rak linje, 3 tydliga faser. Hela samhället var liksom uppbyggt kring den här idén. Men är det verkligen så livet ser ut för de flesta av oss idag? Nej, knappast. Verkligheten är ju så mycket stökigare, mer oförutsägbar. Livet går i cirklar, det tar omvägar, det är allt annat än en rak linje. Och just därför behöver vi ju en bättre modell, en som faktiskt kan fånga all den här komplexiteten. Och här har vi den. Den här modellen kan se lite rörig ut vid första anblicken, jag vet. Men kärnan är egentligen ganska enkel att förstå. Den säger att ditt liv inte är någon isolerad bubbla. Tvärtom. Det formas hela tiden av ett samspel mellan en massa olika saker. Dina egna val, absolut. Men också dina relationer till andra, vilken tid i historien du lever och till och med var i världen du befinner dig. Allting hänger ihop. Man kan koka ner det här till 5 grundprinciper. För det första, tid och plats. Det spelar enormt stor roll när och var du är född. För det andra, sammanlänkade liv. Du är inte en isolerad ö, dina relationer formar dig. För det tredje, mänskligt aktörskap. Dina egna val och handlingar har faktiskt betydelse. För det fjärde, timing. När saker händer i ditt liv är helt avgörande. Och slutligen, för det femte, livslång utveckling. Du slutar aldrig utvecklas, du blir aldrig klar. Okej. Ett nyckelord inom det här perspektivet är övergångar. Du vet, de där stora, viktiga händelserna i livet. När man flyttar hemifrån, tar studenten, får sitt första riktiga jobb, blir förälder eller går i pension. Det är liksom vändpunkter som också betyder att man byter social roll. Och nu kommer vi till något riktigt spännande.
Det är att samhället har en slags inbyggd, osynlig tidtabell för när de här övergångarna borde ske. Att till exempel gå i pension runt 65, det är on time, det är normen, det förväntas och hela systemet är byggt för det. Men att bli änka när man är 30, det är off time. Det är oväntat, det bryter mot normen och det kan betyda att man plötsligt står helt utanför de vanliga sociala skyddsnäten. Okej, och det är precis här som pusselbitarna faller på plats. För vad händer när vi tar den där första idén, den om intersektionalitet, alltså vår identitetskarta, och lägger den ovanpå den här andra idén om livsloppet med sin tidtabell? Ett jättebra exempel på det här är forskning om det man kallar queera livslopp. Om man är en hbtq-person i en värld som är helt uppbyggd kring heteronormen, då ser ju hela spelplanen annorlunda ut. Många av de där normala övergångarna som att skaffa barn och bilda familj blir ju helt annorlunda. Det är som att hela den sociala tidstabben måste skrivas om från grunden. Vi kan ta ett superkonkret exempel. Tänk dig övergången att komma ut på arbetsmarknaden. För person A, en vit man från medelklassen, så är den vägen ofta ganska rak. Det sker on time, efter utbildningen, precis som förväntat. Men för person B, en arbetarklasskvinna med en funktionsnedsättning, då kan exakt samma övergång vara kantad av hinder, fördomar och en massa förseningar. Det är samma händelse, men det är två helt olika verkligheter. Den här bilden är också ett bra sätt att se på det. Lite som de här ryska dockorna, du vet. I den allra innersta kärnan finns du, individen. Sen har vi ett lager utanför, mikrosystemet med familj och vänner. Utanför det finns skolan, jobbet och allra ytterst har vi de stora övergripande lagren, kulturen, politiken, samhällets lagar. Och grejen är att allt det här påverkar varandra hela tiden, från det innersta till det yttersta. Jaha, men varför är det här viktigt att fatta då? Spelar det någon roll i praktiken? Ja, absolut. Tänk bara på yrken som socialt arbete. Om du som socialarbetare bara ser en person som arbetslös och använder en standardlösning för det, då missar du ju hela poängen. Risken är jättestor att lösningen inte alls passar. Men om du istället ser hela den här komplexa, intersektionella bilden, ja, då kan du ge ett stöd som faktiskt är anpassat och som funkar för just den här unika människan. Okej, så för att sammanfatta. Om det är 3 saker jag vill att du tar med dig från det här, så är det de här. För det första, ditt liv är inte bara ditt eget projekt. Det formas av strukturer som ofta är osynliga. För det andra, din unika mix av identiteter, din plats i korsningen, skapar en helt unik uppsättning möjligheter och hinder. Och för det tredje, den där tidstabellen för livet, den är inte din personliga planering. Den är skriven av samhället vi lever i. Så, jag tänkte avsluta med en fråga som du kan ta med dig och fundera lite på. Vilka osynliga strukturer och vilka korsningar tror du har format just din livsresa? Tack så mycket för att du har lyssnat.